Okej, okay, man. Dra. Vem i helvete är ni? Råstedt. Jack Råstedt. Kom igen då, dra. Vem i helvete är ni? Och vad i helvete gör ni i min våning? Försvinn innan jag kallar på polis. Och vad i helvete gör ni i mina byxor? Din satans... Din satans slinga! Ut ska du! Vad i helvete håller du på med? Vad i helvete gör den där typen här? Han sover! Han sover! Du, det är jag som bestämmer vem som ska sova i det här huset. Fan, pappa, jag bor här. Alltså, diskutera inte! Se till att den där individen försvinner och det fort! Det enda du kan det är att skriva! Satan, slyna! Så fort jag vänder ryggen till... Så fort jag vänder ryggen till så förvandlar du det här huset till ett tomhus! Du ska fan med veta!